Start om 3 minuter, 3 minuter till start. Ett. Två. Kör. Där invändigt finns nummer ett, Tvärdalsodin. Som andra, två Sjöli Basse, som tredje, tre Torvald Grimm. Här kommer sex Egelands Fredrik. Där bakom också 11 Lassas Viking. Vi har haft galopp för 15 Titan Tabak. Sex Egelands Fredrik där framme. Utvändigt om den ledande nummer ett Tvärdals Odin. På väg att ta över täten, sex Egelands Fredrik. De andra ett Tvärdals Odin, som tredje nummer två Sjöli Basse. Upp för att passera 500 meter, kommer till halvvarvet. Kilometertiden den är 1.30 på den ledande nummer 6 Egelands Fredrik. Längre ner följer 7 Lill Hans. Två i andra spår, 10 SKs Ariel. Tredje ytter, 8 Guli Vitus. Fjärde ytter, 9 Läckra Lisa. Där bakom finns 13 Smefaxen. Invändigt läge, 2 Sjöli Basse. 3 Torvald Grimm. 5 Frosta. 11 Lassos Viking. 12 Höst på Elis. Ansluter längre ner av nummer 14 Sipson gjort. 1000 meter, 1.30,5 med 6 Egelands Fredrik där framme i täten. Bernt Martinssons lopp handlar om ut på slutrundan. Jörgen Westholm i täten, 6 Egelands Fredrik. Först i andra spår, 7 Lill Hans, andra ytter, 10 SKs Ariel. Mon är då på gång ifrån kön via tredje spår. Utsöker sig 10 SKs Ariel. Har med sig 8 Guli Vitus, 9 Läckra Lisa. 13 Smefaxen där bakom. Det är när vi har de här ut på den sista bort till långsidan. 6 Egelands Fredrik där framme, följt av ett Tvärdals Odin. 7 Lill Hans är i andra spår. Vidare i tredje 10 SKs Ariel. Har med sig det bakom 8 Guli Vitus.
Nio läckra Lisa finns längre ner. Det är när vi ska in här i den sista svängen. Sex Eigelands Fredrik. Där framme är allt jämt i täten. Långt ner provar nu spåren nummer 8, Gule Vitus. Sex Eigelands Fredrik med grepp här i utgången av den sista svängen. Ett Tvärdals Odin, två Sjölig Basse följer det bakom. Långt ner provar 8, Gule Vitus. Men vi har där framme nummer 6, Eigelands Fredrik. Som har grepp om det här. Två Sjölig Basse följer det bakom som andra. Men det är 6, Eigelands Fredrik. Två Sjölig Basse några längder bakom. Sista biten in mot mål nummer 6, Eigelands Fredrik. Resultat lopp 7 V64 2 Bernt Martinssons lopp för kallblod. Här segrade nummer 6 Eigelands Fredrik och Jörgen Westholm 2. Nummer 2 Sjölig Basse och 3 nummer 1 Tvärdals Odin. Ordningsföljden 6 2 och 1. Eigelands Fredrik är uppförd av Öysten Vennesland och ägs av ICKB. Jörgen Westholm tränar och körde till segern. Segertiden 28.00. Och här delar Bernt Martinsson ut Dalatravet Romes hederspris till segrande ägare, tränare, körsvän, hästskötare och hederstäcke till segrande häst. Jag tror du ska följa med där, Martin. Martin, gå ut där dit. Gå dit. Kör vid toppen. Jörgen Westholm får vinna Bernt Martinssons lopp. Och Martinsson såklart i vinnarkirken igen. Han var nöjd med. Nu lever han på med. Ja, såklart. Jag pratade lite med Martinsson innan. Vi ska ta något ord där också alldeles sagt. Nu fick du vinna Martinssons lopp, Jörgen. Grattis. Ja, jag har gjort det för varmblod och nu har jag gjort det för kallblod också. Och det är en stor ära för mig att få vinna ett sånt här lopp. För det här är kungen utav Dalatravet i alla fall. Så är det verkligen. Han har varit med så himla länge och det är så himla kul att se det här, Bernt, varje gång också på tävlingarna. Ja, det måste vara sen Hedenös tid eller ja, jag vet inte hur länge sen det är. Ja, men de som inte har koll, om du bara ska, vi ska börja där då, Jörgen, lite kort bara. Det med folket som är här idag i restaurang och sådär som inte vet vem Bernt är som står här. Hur skulle du bara kort beskriva hans gärning här på Dalatravet? Ja, mycket väl. Han har ju byggt upp två banor och börjar ju själv. Han jobbar ensam med Romeo Rätt, vilket tag i början. Och väldigt tidigt när jag började med här med trav, då var jag lite rädd för Bernt, för det var en barsk typ och så här. Men ju mer åren har gått så har jag bara insett att det är en vänlig människa med mycket driv. Vi har lite bokstäver som mig, så att han har gjort det jäkligt bra. Vi ska vara stort tacksamma att han har sett till att vi har två fina anläggningar, var bra sport i Dalarna och han är verkligen den som drog igång det här, så han ska hedras på ett bra vis och så fick jag vinna. Det är jag stolt över. Ja, och du fick göra med Eigelands Fredrik också. Hur var den upplevelsen? Det verkar lite speciellt innan och efter sådär. Jag vet inte vad du känner. Du får hålla i det ganska ordentligt, va? Ja, det är modernt nu. Man söker ju upplevelser och spänning och sånt där. Det har man när man åker ut med honom, kan jag säga. Och det gick ju bra när jag fick göra en lite lugn provstart och stå och vila lite där borta och komma och smyga in i volten lite sakta. Han har ju verkligen framåtanda i sig när han inte har någon framför sig och ja, lite svårbemästrad, men då blir man extra nöjd och så här. Hur skulle du vilja beskriva liksom om
Är det så där du vill ha honom, eller förstår vad jag menar? Nej. Eller vill du liksom att han ska coola ner sig för att liksom utvecklas ytterligare? Absolut, det är det jag måste göra. Så här vill ingen sitta bakom. Alltså i provstarten där, då vet man inte om det ska dra iväg eller inte. Så att, men sen fick han att lugna ner sig. Sen värd i spets så ligger han inte på något alls sen. Så att, han är inte långt ifrån att kunna slappna av. Men får vi starta några gånger till så kanske det kan gå. Och fart har en visa i överflöd. Så att, spännande häst med mycket jobb. Och framförallt ska ju sköta den här Eskilainen framhålla som orkar hålla på med han. För det är inte jättekul hemma jämt. Jag fattar, det kräver sin tid kanske och, ja, och tålamod. Förra tränaren skrattade bara och frågade hur går det med Fredrik. Ja, och han är ju lite han är van med kallblod om man säger så. Så men, ja, nu sitter han kanske och ser att vi har vunnit i alla fall. Så är det. Grattis Jörgen. Tack. Bernt, du ska få ta mikrofonen här också. Så bara säga att det är kul att se dig här idag igen och få dela ut till Jörgen som vinner idag. Ja, det var ju jättebra. Det måste man ju filma. Jag träffade ägaren här till den här hästen för på månader sedan här, då vann hästen med. Vi träffades på utgången och sa han, jag vinner ditt lopp om 2 månader, sa han. Det gjorde han också, men jag ser inte ägaren här nu. Nej, du ser. Nej. Det är så. Det är så. Vi får väl släppa Jörgen med den här hästen. Du kanske kör någon mer. Han har redan släppt hästen, tror jag. Nej, jag säger ingenting just. Jag var utestängd från travet i 1,5 år nästan. Jag har nästan inte träffat någon av mina vänner, stjärnkuskarna. Det var Örjan som jag träffade i midsommar. Det var länge sedan. Och det var kul att se dig, Jörgen, har jag inte träffat alls, tror jag. För jag har inte kommit in på någon stallbacke. Ja, just det. Dottern och där och sen Mågen. Och de ska dela ut det nästa lopp. Och den kommer vi ihåg, både du och jag, Jörgen, plåt, Sven. Den glömmer vi aldrig. Så är det. Ja, han kunde träna han också. Ja. Bra, Bayern. Ta en fortsatt trevlig kväll. Stort tack för allt du har gjort och tack för att du är här. Min fru med ner, hon har gärna varit här, tror jag, ni är kompisar, Maj och hon, men hon ska vänta till nästa lopp. Nu tycker hon det var för jävligt. Jag ska göra det. Du, nu är race uppe här, uppe i Skellefteå snart. Härligt, Bernt. Tack! Nej.